I'll take him to the fucking ring any day. I don't give a fuck. I'm a little fucked up. I don't know if you guys see it, but. Alright. Jag ryser. Det här är så fucking vidrigt. Om det här rummet är omöjligt, då kommer jag. Då åker vi fan hem. Men det här då. Logan Paul och K-Sajs egna dryck. God morgon allesammans. Välkommen till min video. Hoppas ni mår bra. Vi befinner oss fortfarande i USA, i LA. Och idag är det fredag. Någonting jag har sett i många, många år. Det är någonting som heter Universal Studios som ska vara ett sjukt nöjesfält eller nöjespark. Det går inte riktigt att jämföra med Gröna Lund och Liseberg. De har filmat hur många så här, kända filmer som helst där. De bygger upp scener och allt för det med vad det är. Och man kommer få se, jag menar, jag tror det är Jurassic World och allt det där. Back to the Future, massa grejer. Alltså det där är en heldagsgrej. Det är tydligen hur stort som helst. Hur många som helst har skrivit till mig bara, du måste dra dit. Vi är i LA nu och jag kommer göra mycket grejer som folk har skrivit till mig att det här borde ni göra. Så jag tackar och bockar för alla tips, det är skitkul. Och det här är ett av de tipsen som ni har skrivit. Nej, så jag tror det här blir jävligt nice. Jag har ju just hämtat en hyrbil igår. Alltså fan, den är så jävla sketchy den här biluthyrningen här. Vi tar grepp i Universal. Ja, det är nice. Det ska bli jävligt kul. Jävligt kul. Ja, vi kör. Det är väl det som händer. Nu drar vi till Universal, vi kör en hel dag där. Vi får kolla vad som händer. Alltså så här, jag hoppas man får filma det. Ja, men det måste man ju göra. Alltså, man har ju sett skitmycket grejer så här, på YouTube och sånt. Det är det, jag saknar runt lite, men man gick inte att se allt. Nej, men de kanske säger typ så här att här får ni inte filma, här får ni filma. Typ. Vi frågar bara. Vi får se helt enkelt. Nu drar vi dit. Vi ska lägga en bön här i garaget också. Vi har precis köpt någon parkering här nu, så vi står tydligen en bit ifrån, så det blir en 12 minuters promenad. Men det är ganska skönt, vädret är bra, det är väl typ 27 grader ute, så det blir jävla mysigt. Ska vi försöka hitta in, och vi är ju i tid som alltid. Typ 40 minuter för sena. Behöver det, så sena. Idag är det fredag, tänk så är det smockat av människor. Du bara kunde köpa en VIP-biljett, alltså en VIP-biljett kostar det typ 3000 spänn. För då slipper du typ kö. Det råkade karuseller, så vi tog bara vanliga biljetter. Vi kanske åkte på det då. Men det är fredag, förmodligen mindre folk än på en lördag. Nu kliver vi in. Fan, det är så nice. Tjena allihopa. Vi behövde... Vi skulle gå igenom sekunder precis. Så de bara, ni får filma med er kamera. Men ni får inte ha mikrofonen och inte lampan. Det är så jävla... Alltså, det är så jävla konstigt. Jag fattar inte. Det är exakt likadant i Grekland när jag och Linus var där. Alltså, det var askonstigt. De sa det, för vi bara har er att man inte får filma. De bara, nej, ni får filma hur mycket ni vill, men ni får inte ha mikrofon. Bara, alltså, ja. Det är... Vad fan är skillnad? Det är lite mätteri. Om jag står så här, du får fan mikrofon på den här. Ja. Eller, alltså, vadå? Jag fattar inte heller. Vi sitter på det här när vi går in, när de inte ser oss längre. Så, det är lugnt. Men nu är vi i den välkända bollen. Vi skiter nog i att ta bilder. Nu ska vara kul. Nu är vi inne. Nu ska vi kolla vad det går. Alltså, jag ska vara ärlig, jag har inte superbra koll på det. Det är tydligen som... Det är en nöjespark. Alltså som ska vara typ som Liseberg, fast värre liksom. Ja, vad roligt. Och plus att det är liksom filmer och typ... I de filmerna så är det typ Dalbana. Jag vet inte fan hur man ska förklara. Om så jag fattat det rätt. Varje film har typ... Det har du säkert gjort. Du brukar förstå allting rätt. Du är en väldigt smart och intellektuell man. Exakt. Ja. Alltså intelligensen är ganska hög. Ja. Den är inte låg. Det är som Kasper. Han har ju börjat plugga kvantumfysik nu i Texas. Ja, just det. Grattis. Tack så mycket. Vi måste även gratta Linus som har börjat plugga till arkeolog, va? Ja, arkeologi där. Arkitekt var kanske inte. Ja, arkeologi. Så jag ska sopa fram lite dinosaurieben. Så jag hoppas jag hittar några här. In the beginning when they saw... Åh, fan händer! Kasper med sin Ford. Kolla de här munkarna, stora med det. Alltså det här ser ut som Kasper alltså. Helt ärligt. Kasper har varit polis. Eller hur? Ja, det är fan det enda. Hur var den? Den var helt okej. Det smakar som typ här...
Fanta. Okej, det här är Jurassic World. The Ride, 15 minuter. Det här ska vara helt stört. Ja, det här var tydligen en av de bästa då. Åh jävlar. Det är typ korv. Håller hur då? Fan, vi smakade korv. Det var en jävla lukt de körde ut där. De har spajsat det med så här korv. Som man ska bli mätt. Man ska bli hungrig. Och bara, det... Jag fattar ju varför alla är trippen så stora som oss här liksom. Fan alltså. Kolla på den här bion alltså. Shit. Vad fan händer? Training vad händer? Batteries. Nej men alltså, batteriet har slukat den nya. Alltså, den slukade 10 prollor för 2 minuter. Dave? Are you in the camp? Dave! Vad gör du? Det ser helt sjukt ut att se alla... Alltså men det var berg och allting. Vi är högt upp som fan. Nej alltså, det här är allt händer. Här är alla massa studios och grejer. Filmar de fortfarande grejer här inne? Än idag? Ja. De gör det va? Ja, de gör det. Alltså filmer och allting. Okej, okay, nice. Det är större än vad man tror. Alltså helt ärligt, jag förstår nu varför typ, alltså hus där uppe är så jävla dyrt. Alltså man betalar för djur. Men det är också så här, tänk egentligen att många av de filmer som vi har sett hemma så här, alltså mycket av skiten har ju spelats in här. Alltså inne i de här studiosna. Det är ju fan häftigt egentligen. All right, ja, men vi kliver ner. Ja. Vi kliver ner. Ja. Jag tycker inte det är så jävla mycket folk idag. Det är bra för jag har hört att det liksom ska vara extremt mycket folk. Så om man ska köpa andra biljetter för att slippa körgen. Men jag tycker inte det är så mycket folk. Det klockan är 10 på morgonen nu, så det kanske är därför också, jag vet inte. Hey everybody, how are you? My name is Jed. I'm one of the dinosaur handlers here at Jurassic World. And this little one is Tango. She's one of our baby raptors. She's about 6 months old. Right now she's a little overwhelmed. Of course, you're keeping that group together, which is good because dinosaurs, especially velociraptors, are pack animals. Can I, You can't unfortunately touch her. Yeah, I'm so sorry. Yeah, we can't do that. But what we can do is try some. Put your hand out like this. Tango, come on. There you go. That's it. It's all right? Yeah. Yeah, so you don't want to act too nervous. If you act nervous around her, she's going to snap. Yeah. So come on, put your hand out. There you go. Yeah, so if you have any questions for me, feel free to ask. Again, she is still a one. Easy. Wow. Easy, Tango. That's it. All right, enjoy the rest of your day. Yeah. We're going into... Nej, just det, fan svenska. Vi ska gå in i Jurassic World-trippen, så man ska åka i någon sorts farkost och ska man åka och så bara händer det grejer. Vi har ingen aning vad det är som kommer att ske, men vi ska in på Jurassic World Part in the Universal Studios. Tjena! Nu åker vi i karuseller som vi absolut inte får filma, men vi löser det ändå. Det där var coolt, det var coolt. Det här var nice som fan. Vi är i Mumiens tempel här i Egypten just nu. Man känner sig som ett litet barn igen. Det är asnice. Ja, man är som ett här barn. Den första gången på Gröna Lund, allt är så nice. Ja, det här är faktiskt jävligt coolt. Det här är lite bättre än Grönan alltså. Lite bättre. Håller med. Nu ska vi köra Transformers The Ride. Så det är väl deras attraktion med Transformers-grejer. Jag vet inte, vi hörde att den skulle vara jävligt nice. Vi åkte precis någon sån här Mumie-Bajdolbana. Det gick inte att filma det, för det gick så jävla snabbt att det var kolsvart inne. Men det var fan det sjukaste jag åkte. Fy fan vad nice det var. Den får ju legit, alltså 9 av 10. 9 av 10 var det. Det var så jävla bra. Det ändå att det var lite kort. Men ja, alltså, det hände kort. Så mycket grejer att din hjärna kom. Man snurrade runt att det var jämstört. Det var jävligt coolt alltså hur de har byggt upp allting. Det är jävligt coolt. Det här stället är hittills jävligt häftigt alltså. Alltså hela universum. Hallå, den här är samma. Den kommer snurra runt. Droppa. Det är mycket av de här grejerna som är svårt att filma. Alltså, vi får inte ta med oss kameran in. Och skulle vi ändå göra det så kommer den flyga åt helvete för det går så jävla snabbt. Så jag vet inte hur vi ska lösa det här. Alltså, vissa saker går inte att alltså, ja, filma. Man måste ha glasögon på sig här inne också. Ja, men det är 3D. Ja. Escape route. Wait, something's wrong. It's Demstare. Hallå,
gott folk, nu är vi tillbaka i Sverige. Den här lilla snutten just nu är i samarbete med Anyfin. Jag ska berätta för er just nu vad Anyfin gör för någonting. Man skulle kunna säga, utan att överdriva, att det är kaos runt om i världen just nu. Saker och ting är extremt, extremt dyrt på grund av inflationen. Bara alla matpriser i butiker och bränslet som ni har märkt och räntorna, bolånen, ni vet, alltihopa är dyrt. Det finns ingenting som är billigt just nu. Som i den här videon när vi är i USA och ska betala grejer så märker vi ju hur dyrt allting är. Alltså mat, allting, och dollarn är hög och det är så mycket grejer. Det är så stor skillnad om man kollar från idag och bara ett år tillbaka. Och det är väldigt vanligt att ta saker och ting på delbetalning när man köper grejer och så vidare. Och då sitter du förmodligen och betalar onödigt mycket pengar i månaden på att betala av din kredit. Och det är det här som är det fina, då Anyfin kommer in i bilden och kan sänka din ränta. Så istället för att ha flera krediter hos olika kreditgivare så kan du då samla allihopa hos Anyfin och så kan de kanske förmodligen då sänka din ränta och ge dig bättre villkor. Jag tänkte att ni ska få se ett exempel som ni ser på skärmen just nu från Anyfins app, som dessutom heter Anyfin. Den är helt gratis att ladda ner. Du loggar in med mobilt bank-ID och så trycker du på ny ansökan. Väljer den kreditgivaren som du har dina krediter hos just nu. Sen loggar du in med mobilt ID igen och så får du där upp din kredit. Fyll i din mailadress och därefter så kommer du få ett förslag om då Anyfin kan sänka din ränta och ge dig bättre villkor. Nu är det bara ett test, men på det här exemplet så kunde Anyfin sänka med 54%. Så är det så att du tycker det ser bra ut och du vill köra på det erbjudandet, och signerar du och sen därefter tar Anyfin över och du betalar istället direkt bara till Anyfin. Till lägre ränta och bättre villkor. Anyfin har ju massa andra funktioner också som är väldigt, väldigt bra. Du kan ha koll på alla dina abonnemang och se hur mycket pengar du betalar för dina tjänster varje månad. Netflix, Spotify och så vidare och så vidare. Och det fina här är också att du kan säga upp dem direkt i appen istället för att gå in på varje app och hålla på. Utan du hittar allting i appen och kan enkelt bara trycka: jag vill stänga av Spotify Premium, jag vill stänga av Netflix. Du kan även också se hur mycket du spenderar dagligen eller veckan eller månaden. Och det här kan också ha som en widget i din telefon, vilket jag tycker är sjukt bra. Det här har jag faktiskt just nu i min lur, haft det senaste året tror jag. Så om du som kollar på det här just nu sitter med flera olika krediter eller har andra typer av lån och så vidare, kolla in Anyfin och se vad de kan erbjuda. Som sagt, det är helt gratis att kika. Ni hittar en länk i beskrivningen. Tack så mycket till Anyfin. Nu då är vi tillbaka till USA. Det där kan fan vara det sjukaste jag har åt någonsin. Alltså, nej, det var helt... alltså det kändes så sjukt äkta. Den får 10,5. Ja, nej, den var helt stört. Helt stört. Det var som att... från du hade 3D-brillorna. Så det var bara du åkte in i nya scener hela tiden. Och du vet, det bara... nej, det var helt... Jag ska försöka hitta någon med video från YouTube som... där någon har filmat det och som jag kan lägga in så ni får se typ lite vad vi menar. Alltså man var inne i filmen. Ja. Nej, men det var verkligen så. Ja. Det var helt stört alltså. Nej, riktigt nice. Jag ska gå och pissa. Jag kommer köra den som var. Någon har rakat pungen här. Samma här. Någon har rakat pungen. Det är någon som har rakat pungen här. Ja, det är mycket punghår nere i finalen. Nu är det korvjakt. Det är en riktigt stor jävla pjäs där. Och vi vill jättegärna testa den. $25 för en korvjävel liksom. Hello! I want the big hot dog. Yes. Two minutes? Yeah. Typ 400 spänn för det. Två drickor och en korv. Va? En sån här stor? Ja, men alltså, vi snackar en bamsekorv. Ja, det är den där 22. Nej, men det. Så du menar att... två drickor kostar 150 spänn. Thank you! Va? Korven kostar 25. Ja, där. Och drickorna kostar... 8,5 dollar. Fast det är typ 100 spänn. Ja. Så där är typ 400 spänn. Shit! That's a big one. Thank you. Nu tar jag min korv och går iväg. Kan de ta den? Fan, vilken liten burre du har köpt av. Okej, då käkar vi den här korven då. Det här är ju till mig och Oscar. Tera, vill du ta det här så får vi... kör vi. På varsin sida. På varsin sida. Den som lägger du upp sen. Ja. Det är ost och bacon ju för fan. Varmt och fan var det. Det är en varmkorv, om man säger så. Ja då. Ja, men... det är bra. Det är bra. Vi ska åka en sån här tåg nu. En guide. Den är en timme lång. Så går man igenom
Alltså typ hela Universal tror jag. Alltså nästan. Och de visar och förklarar. Man får se hur mycket grejer som är, så massa filmer och sånt. Så det kommer bli nice. Alltså kolla på den. It looks like I'm in the witness protection program or something liksom. Like that. You know, the thing about it is when you actually wear these, you'll be in the dark. Vill du veta en rolig grej? Jag har aldrig kollat på Harry Potter i mitt liv. Jag har sett en film. En film? Ja. Men det är ändå, kolla här. Jävla coolt. It's a beautiful day here in California. And we are going to Super Silly Funland. We're going to Funland, yeah, that's right, man. Yeah. Ja, det här är bara barn här. Ja, vi hamnar på barnavdelningen. Men! Här är ju massa godis! Jävlar! Man! Åh, man! Ja, men vill vi ha lite legobitar, eller? Kan man äta dem, eller? Sådär. Här rör det sig inte ett jävla skit. Ja, vi dunkar på lite mer då. De här är nice. Dunkar vi lite konungar. Something more to recommend. Desto mer färger, desto bättre är det. Jag vill ha lite bananer. Där räcker det. Där blir bra. Ja. Det där är min godispåse. 250 spänn. Nej. Jo. No. Men är det där? Hur mycket var det? Vad står det? Det stod här någonstans. Här. Ja, typ 40 spänn per en fjärdedel. Så det är 80 kronor. Ja, men det är bra. Har den här legobiten. Det smakar som de här PS-grejerna. Det är bra godis. Jävla bra godis. 90 spänn. Vad är det för jävla chips? Vad ser de ut? Är det här ostsås? Om man tar chips. Jag smakar det här jättespeciellt. Mannen! Det här är nästan värre än kebabben på Visby. Ja, det här är ju typ tre. Alltså, kolla på det här. Ja, nästan värre. Nästan. Kolla på det här. Det här är liksom kycklingen. Eller kebabben eller vad fan det är. Ser ni på det här? Det här är, alltså det är... Ja, ja. 200 spänn. 200-250. För fyra kycklingbitar och några pommes frites. Man fick liksom 16 pommes frites liksom. Ja, 16 makaroner. Kycklingen är gjord i förrgår liksom. Det gillar vi. Okej, då kör vi en nice... Blanda lite hot sauce och ketchup där. Sjuka sevartningar. Alltså det är det, men då kan ju ta de här priserna. Liksom, vad ska vi göra? Alltså det är friterad kyckling. Det var verkligen ingenting speciellt med det här. Nej. Maten var fan den äckligaste jag ätit i år alltså. Alltså nej. Jag vet att jag klagar mycket på mat, men nu får jag fan göra det. Fy fan, vad äckligt det var. Varje gång vi är iväg någonstans så klagas det och det klagas. Men, ja, men alltså, vet du vad? Vi måste ge kritik. Ja, jag kan säga så här. Jag har rest så jävla mycket i år. Alltså jag har varit i så många länder och allt på det. Och käkat så mycket olika mat. Och jag kommer fram till att Sverige har fan bäst mat. Sverige är så jävla bra på mat. Det här var inte gott. Nu är vi på nöjespark och käkar chips liksom. Men vad fan. Ändå, man förväntar sig något okej. Berättar du vad mitt egen framför? Ja, en nachotallrik. Det är sån här jag fick. 200 pix på en sån. Jag betalade 250 spänn för fyra stycken fucking friterade kycklingbitar. Men nu är vi på Universal Studio. Nu ska det vara kul. Sitter här och har sett jag med. How about that? Wow, la la. Where are you from? Sweden. Sweden. Ikea. Yeah. I'm all about the Swedish meatballs. Yeah, we love the meatballs. Akavits. We have a lot of Swedish meatballs here. And the Lincoln Berry is Lincoln Berry. Oh, that, yeah. Shame on you. There's your trouble, baby. All right, Sweden. Have a good one. We're the Kowalskis. If you need anything, you let us know. Of course. Yeah. We got you. Ja, nu ska vi kolla på någon Kung Fu Panda och 5D eller 4D filmer. Jag vet inte. Det skakar hela stolen för fan. Ja, jag håller var Kung Fu Panda det. Det var Kung Fu Panda. Var det blöt? Ja, var det blöt och gäng.
How many? 7 for $18. Okej, du får 7 bollar. Okej, okej. Let's go then. Akta på dig för fan. Oh, that's okay. Okej, okay, en till ballong. Any one more for that smart order? Nej, vi kan ju köra. Jag kan köra. Tio sublar har vårt så inne. Det kanske är teorin, nu kastar vi dem som är framåt lutade. Ah. There you go, we got two. Okej, okay, då vann vi. Nej! Nej! Hello! Vi får kasta den sen. Oh. There you go, we got three. Nej! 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 Här är den. We take it 2, 3, 4, 5, 6. You can get the pig or you can trade it down for any of the smaller prices. Du kan få grisen eller? Va? Du kan få grisen. Den där uppe? Ja. Yeah, yeah, I want the pig. Thank you. You're welcome. This is a receipt for a prize. Thank you guys. Thank you. Vilket fitto på grisen. Som inte tror att de snottar. Ja. Oh. It's hot. It needs to be chilled down. Vadå? Den på nu. Helt jävla, helt jävla blöd. That's my Halloween bucket. I'm getting ready for Halloween early. Yeah, I like to get a nice big loot, you know. By November, I got a big mound of candy all over the place. Yeah, it's awesome. What are you gonna dress up as? I'm leaving now. You're leaving? Where are you going? We gotta have Halloween. We gotta go trick or treat. What's the matter with you? Come on. You go like me and you. We'll go together. We'll go like I don't know. Maybe Hall and Oates. You're tall. I'm short. You'll be a basketball player. I'll be a soccer player. Oh yes. Okay, soccer player. Yeah. Who do you want him to be? He holds all the stuff. You know. Yeah. Yeah. He's our assistant. Yeah. Oh, you could be the referee. Okay. Yeah? Yeah. All right, sounds good. Where are you going to leave to? Sweden. Sweden! Yeah. Fantastic! How far away is that? Yeah, 12 hours. Oh my goodness, that's too long. That's you got to watch movies and stuff, yeah? Yeah. All right, high five over there. Good one. Hello. Hello. Hela tanken runt med en grön mask på sig. Thank you. Very nice. Och där checkar vi ut från Universal Studios. Hollywood. Hollywood. Vilken parkering är det? Amerikanska flaggan. Frankenstein. Halvstång. You know? Halvstång. Vi är klara. Vart ska vi åka nu då, grabbar? Lägg in hotellet. Till Borås eller? Right, vi är för en Target affär. Vi ville då till Walmart, men det är egentligen skitsamma. Varför vi ska gå in här är att vi ska köpa en dricka som heter Prime, som KSI och Logan ligger på. Kolla på flygplan, that's nice. Så det är då en dryck som heter Prime. Det är typ en hydration-dryck, eller vad är det alltså? Det är en Resorb-dricka. Ja, alltså, exakt. Ska det är inget koffein, det är ingen kolsyra. Det är jävla hype om det hela världen. För de som kommer ihåg Powerade, det är exakt samma. Exakt. Det säljs inte i Europa. Nu är vi i USA. Vi vill ju verkligen testa det nu. Och du vet, när jag var i New York, alltså i januari, då hade det precis släppts. Och jag var på Walmart, men jag skete att köpa det. Men nu drar vi in på Target och nu köper vi det. Vad var det? Jag hoppas att det är YouTuber som... Ja, det är... Det här har vi ju pit, liksom. Prime var slut, så vi får kliva vidare. De här dock, jävligt nice, men nu är det alkohol. White crop. Jävligt grym alltså. Jävligt grym. Ja, nej, this is very, very strong. Hey, that one smells good. Yeah, but it's very strong. See, the Swedes have the super strong tobacco, man. Americans, we're just weak, bro. Fan, vi måste hitta The Naked Cowboy för att se LA och bjuda på snus. Han kör nu en axel. Maybe I can help you out. Okay. Let's see what you got. I can maybe help you out. Yeah, de trader upp en penna till... What's the goal? Yeah, what's the goal? The goal is at least for us to, well, right now we're actually competing against another team. So if you see two tall, like, white guys and everything, ignore them. Huh? How long? We're actually doing this till 6, but the thing is this, those guys, like, they have, like, nicer voices and everything. It's basically a color thing. We're trying to see... But if you got $2 in donation... Okay. Oh, yeah, we can get a donation. Yeah. Hey, we appreciate anything, you know? Sweden. Yeah. You guys have a channel? Yeah. Sampe V2. Hey, I'm a subscriber now. Yeah, go subscribe. Look. I'm like
what is it? Maybe 15 or something like that. 50 subscribers left? Yeah. Yeah. To 400K. Yeah, to my goals. Right now we're barely like at 5,000 right now. Okay, cool. Oh, nice. So you wanna check out our channel? Yeah, sure. What's the name? S-E-M-O. S-E-M-O. Oh yeah, we're barely at like 5,000 right now, so we're building up. That's the one. That's the one. Nice. Okay. I appreciate it, brother. Thank you so much. Of course, man. Thank you so much. Hey, I hope one day, like, you know, we can come along and everything and maybe hop on one of your videos. Yeah, all right, sure. You guys want to take our number down? Maybe we can link up or something for a video? You can pick my Instagram if you want. Yeah, take us Instagram. They börjar igen. We have these cameras because the GoPros, we left them at home, so we're like, oh, okay, yeah, we gotta leave. Det är en grej här i USA att så fort någon träffar någon som är så här lite cool typ och håller på med kameror och grejer. Då är det alltid såhär, kan man ha det i Instagram eller så? Mer typ status än vad det är verkligen såhär status trading. Det är ju engelska. What do you guys think about Andrew Tate? My opinion on Andrew Tate, I mean he's a top G. He's a top G. But like, I agree with some things, I agree with some other things I don't agree with. But I'm gonna say Andrew Tate, top G. Top G. And all I'm gonna say is I've done MMA. He owns that word, top G. All I'm gonna say is I've done MMA and I'll take him to the fucking ring any day. I don't give a fuck. Okay, let's go. I'm that guy, come on now. Det är verkligen en grej när folk går fram och frågar sig bara, men vad gör ni? Och de märker så shit, oh, YouTube eller... Det är det som man har lärt sig när man är här. Så fort det är någonting network, så här, är det YouTuber? Ja, det är. Åh, kan jag få din Instagram? Ja. Eller bara, vad är det för kamera? Ja, men vi filmar lite till YouTube. Kan jag få din Instagram? Kan jag få ditt nummer? Alltså så här, folk vill network. Det är så jävla mycket sånt där, det är helt sjukt. Hur som helst, det är nere på Venice Beach, den legendariska cykel-GTA-vägen här. Det här händer allt och lite till liksom. Jag och Anton var här en liten snabbis. Vi var vid piren Santa Monica för typ 2-3 dagar sedan. När vi körde Divers Billy, Theo, Kasper och Linus var inte här då för de var i Texas. Så vi tänkte dra dit med dem nu också och vi vill utforska lite mer också så det blir skitnice. Det är lördag, solen skiner. Det är bra väder. Vi får se vad som händer. Vi ska gå till en gräsplätt. Den legendariska gräsplätten. Den legendariska gräsplätten. Där hände ju allt och lite till. Senast vi var där. Alltså han är näst. Nej, inte som han är på vi såg på gatan där, men alltså det där. Ja, den där grabben han såg nu. Wow. Nu välkomnar han det svenska folket. Det var ju lite molnigt här innan, men han har ju kört soldans. Ja, jag tror exakt. Att det är han vi har att tacka. Ja, för någon timme sen, då var det helt täckt med moln. Ska vi ta och hälsa på honom? Chinese martial arts warm-up. Is it good for like the health? Yeah. Cool. You know, in Sweden we haven't... I haven't seen this. Yoga? No. Yeah, a little bit of yoga, but this looks cool. Keep up the good work, man. Det är så himla sjukt, för det känns alltså som att man har varit här förut. Alltså man har spelat så jävla mycket GTA, så det är som att man har varit här fast man har aldrig varit här. Det är jättesjukt känsla. Jag tycker det känns som att det är typ överallt. Utan att skämta. Så man har sprungit runt där med fem stjärnor liksom. På stan så brukar man ofta ha en eller två. Precis, så åker man under där och kinga lite. Ja. Är du först eller? Ja, om du vill. Ja, kör du först. If you're right-handed, you start with the right hand. Yeah. Take only the right one. Yeah. Run. Grab, pull back. Go. Pull back. Look back when you pull. Look at the hotel. Now look at the ocean. Nej! Det här är ju för lätt. Nej! Va? Yes! Nej! I'm the fucking winner! Woo! Låt som jävla moppe för fan!
keeping it going. I'm all on the beat and I really be waking up early. That means no mic back, that means every day rocking 30. Golden like a warrior, I'm hopping in game. I guess I'm rapping on this microphone, I'm going insane. I don't curse and I don't use profanity. The music that I'm rapping, it be really crazy. They can hear it different with rhymes, never insanity. You give me any time to keep vibe, we can handle it. They gotta feel it, in the air just kinda like it's braille. See, this that story that the world need to listen. I've been taking all that heat, that mean I stayed in the kitchen. Mama told me, first place and you don't need no permission. Decision, California, let's go, knows how to party. Robin, sanningen är att han gör något bra, det är för det. Flip, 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 flip. Nope. Hey. You're the guys training up as well. Yeah, yeah, yeah. So I'm gonna give him the challenge. Yeah. Yeah. Oh, you're the team. Same, the second team. Mm-hmm. Okay. Cool. No, we're like the ones that mess them up. And then we have another team that's going around. Did you guys help him with anything? Yeah. Is he good? We just met up with the team that Wolf and Martin has met up with. We gave them a few dollars. You gave them a few dollars. That's so nice of you. Yeah, of course. You know what the other team is at? No. They're already at $85 right now. Oh, shit. Yeah. Okay, they were going to win, right? Okay, I'm just kidding. They're not. They're at a Red Bull right now. Red Bull? Yeah, that's all they got. That's all they got? That's all they got. The other guys have like signs and the... One Red Bull. So that's like $2, right? About $2.50, $3. $2.50, okay. So you guys just helped the other team win. YouTube och kreatörliga grejer som händer på den här jävla bilen, alltså. Det är kameror och... Nej, folk bara kör. Det blir en gas för 300 spänn här ändå. De ska köpa en för 400. Kan man jappa en dog eller? Det ska man nog inte göra. Nej. Däremot så är det nog en korv med lite. Kolla på Kenyos i kanske. Eller jappa dog. Ja, det ser jävligt schysst ut. Wagyu beef. Korv och gy, kött i korven. Det luktar kissen. Oh, det är kallt. Och det här ska vara jävla king hotell. Det har blivit en grej att du alltid beskriver hur det luktar. You guys film everything. Like travel everywhere. To be honest, everything. Yes. Everything? Yes. Yeah. Sometimes we eat burgers. Yeah, I would say bench press. Go to In-N-Out. Yeah, we've been there. It was okay. It was okay. But BAP, Linnégatan in Sweden, is better. It's better? Yeah. What's it called in Sweden? Burgers and pastrami. Burgers and pastrami. It's burgers the number one burger restaurant in the world, I would say. In-N-Out is okay. Yeah, it's okay to be a fast food. Yeah, I mean, yeah. For it's better than... McDonalds. Vad fan, hur säger man det? Det var, jag tycker det är lite sjukt. Jag behövde lägga en deposit på 12 000 kronor. Alltså så här security deposit. Så att ifall vi... Jag vet inte fan, ifall vi tar sönder hotellrummet. Jävligt mycket. Plus, nu ska vi se här. Vi har ju en hyrbil. Och att parka den utanför hotellet här kostar $47 per natt. Vi ska vara 4 nätter. Det är typ två lax på bara parkering. Ja, frukost ingår inte. Det är $25 per skalle per dag. Jag hoppas ni kollar på de här reklamerna på mig. Nej, alltså någonting som jag tycker är sjukt. Det är mycket, det är inte bara USA, mycket utomlands där de kör med security deposit. Alltså i Sverige är det skitsmidigt. Du tar bara ett kort, swipar det. Dras inga pengar först sen du liksom gör någonting. Det här är liksom, du ska ligga och plussa sen, när vi checkar ut, då tar det 2-5 arbetsdagar att få cashen. Kul om man liksom har en budget typ på en resa. Ja, oh, nej, det går inte då. Alltså, hotell är fan konung alltså. Hotell är konung. Om det här rummet är opnice nu, då kommer jag och spara på honom. Då åker vi fan hem. Nice, ser ut som ett jävla mördarhotell liksom. Jävla schysst. Vad fan är det här för rum? Okej, jag ska inte klaga. Jättefint rum, jag skojar. Vi tar in den här, den ska stå här. Nu är den här våran. Det här är våran nu. Bro, alltså inte för att vara så, men alltså... Det här är ett hotell som... Alltså, där, i Sverige är det här 1 000 kronor per natt. Kan jag säga, det finns ingen lampa här inne. Nej, men alltså skönt. Nej, men skojar du med mig? Här då. Vad är det här? Ser ni hur tomt det är? Ingen balkong. Vänta, ser ni hur tomt det är? Alltså, det finns ingen soffa. Den här jävla USA-resan, den blir bara mer konung och mer konung. Alltså, vänta, det är det. Ska vi sova två i de här? Jag kan sova på det. Nej, men hur fan hade de tänkt det här? Jag bokade rum för 3 pers. Vi får 2 sängar som är... Vad är det här? Det här är typ en och...
Men det här är en meter typ? Ja. Eller vad kan det vara? Eller? Det här är 120 sängar. Nej, det är inte en... Det är 100... Ja, kanske en meter då. Jag tror... Ja, ja, ja. Ska vi ligga så här? God natt då. Vi har fyra nätter. Jag tror... Ingen kommer någonsin tro att jag betalar för det. Nej. Det är det som chockar mig. Alltså, Vegas, vad fan billigare. Men alltså, som jag förstod det vi såg när vi bokade här, det var som typ bungalows. Ja, alltså, nej. Jag kan säga, jag blev catfished. Men vet du vad? Det får vara så. Vi ska ändå inte vara på hotellrummet hela dagen. Tror du man får ta en kaffe eller kommer man bli... Du, alltså det här... Åh, oh, vet du vad? Det var sjukt. Exakt den här kaffemaskinen hade vi i husbilen i Texas. Nej. Det är en exakt likadan. Vi säger tack och godnatt härifrån. Men nu har vi... Jag klagat jävla mycket. Jag ska sluta klaga. Alltså förutom det så... Tapeten var ju jättefin. Ja, du, den var jävligt vacker. Frågan om det gömmer sig någonting här bak. Nej, jag kan inte öppna den. Okej, badrummet var ändå jävligt fräscht. Funkar. Stöka inte ner nu. Men jag vill bara kolla så att allt är fungerande och bra liksom. Vad fan är det här? CS Power. On. Good morning people! Det är en ny dag. Det är inte nya möjligheter, men jag köpte en grön juice i alla fall. Så det här ska hela mig. Alltså det är så... Alltså här Kasper, du måste testa det. Det här är fan den äckligaste jävla drickan. Någon. Det är typ spenat och... Ja men smaka. Åh fy fan. Den är inte god. Den är inte god. Ja, gissa priset på det. Dollarn ligger på 11, det är dyrt. Nu betalar vi 10. $10 för det här? $10. $30 för två stycken. Ja, 115 dollar. 150 pix. För en sån här motherfucker. Vi ska åka vidare. Vi har inte riktigt bestämt oss än. Vi snackar om Grand Canyon. Det är ett sjukt jävla ställe. Dock ligger det alltså 7 timmar från LA. Och då har vi jävligt långt hem sen. Men vi ska ändå stanna här ett tag till. Så jag vet inte, vi kanske hinner det. Men det är lite snack om att det ska regna där och så vidare. Så jag vet inte riktigt. Vi får se vad vi gör. Vem vill sitta där bak? Anton kan sitta där bak. Älster eller Samen? Ja, jag har sett mig där bak. Ghost town. To see some ghosts. Jävlar vad coolt. Det här är ja, det här är fan häftigt. Varför börjar det blåsa för ingenstans? Är det spöken eller? Och jävlar, här luktar det ju blommor och bin så att säga. Nej, luktar det fet jävla cigarr. Ja. Men det här var en gammal, alltså de hämtade guld här eller vad? Ja, alltså det är en gammal guldstad om grävde. Man säger mines, vad fan heter det? Gruvor. Så de hittade väl guld och blev jätterika från ingenstans. Det, alltså, det finns hur många såna här alltså, byar och städer som helst. Ja, det är ändå en burgarsmasher. Alltså, två stycken till med. Och sen, du ser den där andra grejen där. Då smälter man osten in där. Lägger den över pucken. Det är ändå sjukt att de hade det på, vad säger du, 1800-talet. Det är stryka. Det är ingen stryka. Det är en burgarsmasher. Vad är det hon som bodde här eller? Det är hela stan. Alltså, ja, tidigt. Tidigt utbyggt. Vad stor den är? Otroligt. Ja. Oh, nice. Ja, det här ser ju, det här är ju värre än huset vi var i. 30 East Drive. Ja, verkligen. Vad fan är det? Åh, vilken strumpa där uppe. Med mustaschen. Han var fan king. Får köpa en amerikansk cowboy hat. This is gonna be hell right. De tog kort för ut kanske. Nej, det är sjukt. Den är fan sjukt. Ja, det här var ju cool. Ja, det där är riktigt gärna. Ja, ett strå i käften eller en cigarr. Sen är du redo. Utan liksom överdriva, men på min LBS-skola på mitt gamla gymnasie. Ja, dykt om... Nej, lyssna på dem där igen. Jag tyckte den var ganska bra. Ja, men på mig om det är sjukt. På LBS, då använde de såna här. Alltså, jag skojar inte. Det var folk som gick runt på såna här. Det var en på min skola också som gick runt på 4 ben. Jag kan berätta mer storytime. Ja, du hade en helikopter också. Ja, helikoptrar, vi hade allt möjligt. Vi kan ta det i en framtida podd någon gång. Ja. Vad som hände på min gamla skola. Ja, just det. De var inte Nocco direkt. Nej. Oj, jag sa inte om bajs. Jag började hitta bajs. Vill du ha eller? Vill du ha lite bajs? The original bag of... Ja, men det är premium kvalitet, står det. What is it candy? Cotton candy. Is it good?
Nu är vi. Åh, det är det här! Det här är bacon! Det finns baconsoda! Alltså en baconsoda! Köp, ja. Det finns peanut butter också. Ta en pickel också. Okej, baconsoda och pickelsoda. Jag fick höra av hon i kassan att hon sa att den här var skitäcklig. Jag kommer aldrig mer vilja... Ja, jag vet inte vad. Det är bara att hon var ärlig i alla fall. Ska jag testa den här jävla eller? Kolla vad den går för. Den här, jag ryser. Den här är så fucking vidrig. Den smakar... Den smakar typ ut ens bacon. Den smakar något annat. Nej, den var inte god. 0 av 10. Och den här... Nu ska vi dricka lite pickles. Det luktar cheeseburgare. Alltså, jag skämtar inte. Ja, det luktar cheeseburgare. Den här var bättre. Alltså, den, jag kommer att... inte vara god. Nej. Nej, den är inte god. Alltså, det är svårt att få i sig hela här, tror jag. Det går i alla fall att ta en till klunk. Ja. Ta en. Nej, jag måste fråga lite. Det luktar fucking donken. Jag hatar pickles. Ja, men den där kommer du gilla. Det luktar donken. Det är en hell of a ride. Testa bacon, testa bacon. Fan, testa bacon. Dill pickles. Testa bacon. Testa bacon, Linus. Jag vet om jag vågar. Testa. Jo, en liten klunkeluring. Alltså, det luktar. Ja, men kör nu, kom igen nu. A hell of a ride nu. Fan. Men är vi någon av er har det? Nej, det är bra, tack. Det luktar hamster inne och det är bara skumma stenar. Det här har vi fan, kolla bakom. Ja, en sån här jävel. Vill du köpa en sån här? Nej, men jag tänkte typ på konungen som skriker. Men det är synd om man. Hejsan, jag heter... Jävlar är det? That's how is your day going? Hey there, fella. This here's Pappy. And it must be your lucky day, cause I have some words of wisdom just for you. Listen up now, you're a closed mouth gathers no foot. Yep, that's right. It's a whole lot better to say just a little bit than to say too much and wish you hadn't. You know what I'm saying? Now don't you be a stranger. I got lots more to say to you. Soltar speaks, play again. Har vi varit? Hi. We're good. Wanna try it to you? Ska vi se här. De har inte något kvar, så jag måste köpa det här. Nej, jag tog en jävla cherry. Usch, den var äcklig alltså. Jag vill typ kolla igenom gymmet ut faktiskt. Jäklar mycket videos man har sett på det här gymmet. Jag kan säga så här, en provträning per person var $60. Så ni vet, om ni vill komma ut och träna någon gång. Det är jävligt liksom hardcore gym. Det ser man ju direkt. Men det är fett. Mycket mindre än vad jag förväntade mig. Jag vet inte om Oliver på sidan snackade mycket om det gymmet. Han har varit här några gånger. Och han sa det, bara, det är ett okej gym, men det är väldigt, väldigt litet. Alltså det ser större ut på videos, eller hur? Det är här man har sett sjukt mycket så här Nelk-videos. Du vet, de sitter och kör i maskinerna och gör prank på varandra. Ja. Skit. Det är här liksom. Fan, att han... Han brukar ju vara med sen. Ja, han verkar på skitdåligt humör. Ja, vi tar en bild och snackar lite med Brad. Ja, nej, vänta lite. Så bara hörde man lite. Han snackar och en jävla skit. Han verkar vara lite med. Jag har inte gymmat på över 2 veckor. Och det är stora grabbar som kollar på den här liksom. Det är... Kolla, den här är kurvan. Fan, det är skit konstigt. Som sagt, vi jobbar LBS här. Jag kör precis 40 LBS där, hantlar på varje sida. Väl typ 20 kg någonting tror jag. Jag vet inte. Ja, 20 typ. Vi jobbar upp oss nu. Jag tänker väl i 50. Fan mycket. Vi snackade lite om det igår kväll. Alltså, jag tror inte vi har ätit bra en enda dag på den här resan. Vi har varit fritering, vi har varit bara så här 5-hour energy, så här energidrycker, bara kemikalier, bara snuskiga såser och bara äckliga grejer, sovit dåligt, sovit lite, bara rest överallt, alltså det är... Ja, det är sjukt, det är verkligen, alltså USA, men det är ju också, det är billigare att käka skit. Alltså man har kollat på typ alla menyer finns. Ja. Har det någonting med sallad att göra, då är det automatiskt typ så här... Ja, 100 spänn dyrare. Läsk är billigare än vatten. Läsk är billigare än vatten. Det är, ja, exakt. Och sen har man inte, man har käkat så
så där mycket skit och bara grisat och druckit alkohol och grejer. Och så har man inte gymmat på det. Kan du fatta det? Konstant så där gris i 2 veckor. Och ingen gym. Så det känns fan skönt att lyfta lite hantlar nu. Vad vill vi se mig lyfta i hantlar idag? Det tog jag ju 50 va? Ja. Alltså jag borde kanske klara av hunkan. Men det kan bli svårt. Då kör man så här. De här vikterna. Det här ljudet gillar vi. Det är ett gott ljud. Det är så här smaskigt. Vissa maskiner och allt med bröstmaskiner är trasiga och allt vad det är. Så det går inte att köra det, så jag får köra bänk här nu. Jag vill egentligen inte köra bänk. Jag är ganska slut i tuttan redan som det är nu. Men vi får bara köra helt enkelt. Så en sån här jävel är 45 lbs, 20 kilo. I just want to say before you pour, I think it's 6 or 7 years. Holy shit, damn. Yeah. I thought that was a red. No. And it's my first time here in LA. And I asked my followers, because I do YouTube and stuff, yeah, in Sweden. And everyone was saying, you need to go to there. So, yeah, you're you here. Oh, so, right on. Here. Yeah. I appreciate it, man. Yeah. I appreciate the love, for real. Yeah. Right, I'm a little fucked up. I don't know if you guys see it, but I'm like, fuck my lip up, dude. What happened? I'm going to post it probably tomorrow on Instagram, but I'll just tell you. I was doing a plate press. You know, normally, like, I had a girl sit on it before and I pressed. Uh-huh. You know, like a... But I grabbed one of those bumper plates that are kind of bendy. Oh. You know how, like, the steel is, like, hard, right? The bumper is kind of, like, wonky. I had a girl stand on it. Stand up vertically. Okay. So I was pressing her. And I pressed her the first way it worked. And then she's like, oh, let's try and face this way. So I pressed her. And she, like, got unbalanced because the plate's kind of bendy. And it kicked the plate basically straight to my face. Oh. So I was like this, and it went... Oh no. Yeah, fucked me up. Oh shit. I went to the hospital, fucking got up, I got 10 stitches. Oh, I'm just glad I didn't break my teeth. Uh-huh. Break my nose or something. But that's fine? Yeah, it's just gonna take some time. But it's just fucking annoying, because it's like, it's hard to talk, and I just fucking look weird. It is what it is. It is what it is. Alright, before you go, are you leaving now? Yeah, I got a dip. I need to have a picture with you. Yeah, let's do it. Han var jävligt kvar, han var schysst. Han skulle precis lämna gymmet och dra ifrån. Men vi ville ju snacka med när vi kom in, men då sa han bara vänta lite, jag snackar i lur nu. Eller han snackade inte i lur, han precis snackade på, han kunde inte prata då. Men han gick in, han var på väg till, ut i bilen, så kom han tillbaka igen. För han kom på att shit, jag skulle hälsa på oss typ, tydligen, eller någon sån här skit. Som sagt, jag har följt det här, jag tror det är 7 år, jävligt länge. Så det är jävligt kul och, eller coolt att träffa honom och vara på hans gym. Och med det sagt, nu ska vi köra bänkpress. Nu får vi se hur det går, let's go. I know your friends to be free. Nothing on my surprise. You ain't decided. You wanted it all. Can't lie about TV. Fan, det är ju lätt. Vad fan händer? Jävla burgare och friteringar jag käkat som har hjälpt mig. Brukar tjock, tjock, tjock. Vi är klara, vi har tränat, bickor, tuttar, ändå bra pass måste jag ändå säga. Alltså så här, jag brukar alltid säga att så fort jag drar till ett gym jag aldrig tränat på innan så brukar alltid mina pass bli dåliga. Men nu är vi liksom utomlands till och med, långt som fan hemifrån. Jag känner inte igen mycket av, du vet, man har sina hantar man alltid brukar köra med hemma och maskiner. Helt mycket nya grejer liksom. Men ändå så var passet jävligt bra. Det känns rejält, vilket är jävligt skönt. Nu tar vi någonting att käka tror jag. Och drar ut till värmen.
All right. Nice meeting you. Nice meeting you guys. Yeah. Oj. Det är så mycket ställen med USA, du vet. Man har sett så mycket videos här från YouTube-videos och grejer. Men det här är verkligen just det. Här står det till och med. The best gym ever. Ja. Ja, det vet du fan om det. Men det var ett bra gym. Absolut. Nej, nu tappar du en penny. Nej. Åh, herregud. Alltså, jag checkar en snicker och nej, nu försvann och allt. Nej, tog du dina pengar? Ja, den tog det och sa tack. Men hur vet de att det är den här bilen? 41 minuter. Hur vet de att det är den här bilen? Den är den som står den här platsen. Jaha. Så alla har en egen sån här? Oh. Ja. Det är skitnice. Nu ska vi käka bra mat. Alltså, det ska bli så jävla gott. Alltså. Klockan är 16.48. Jag har käkat en snickare och druckit energidrick idag. Så det är så här, det är det man har fått i sig. Och jag har gymmat också. Nej, det ska bli gott alltså. By the way, Kasper, Linus och Theo. Eller nej, Kasper, Theo och Anton. De flög hem till Sverige. Så de är inte... No way. I'm right here. He's right here. What's up? Ja, nu har vi tagit en grillad salmon här. Med ris och lite grönsaker. Vi har tagit en lemonad, mintlemonad också. Jag behöver det här så. Alltså, fräsch mat. Det här ska bli så fucking nice. Nej, det är otroligt. Potatismos i Los Angeles. Ska vi prova det då? Alltså är det? Det känns som att det är svensk. Nej, det var bra. Alltså vi har ätit så dålig mat. Och det har bara varit läsk och du vet. Alltså bara dåliga grejer. Nej, det var skönt som fan. Jävligt nice. Vi lovade att vänta på grabbarna att käka med dem. Nu har det gått typ 30 minuter med att käka innan dem. Nu kommer de. Good morning. Vill ni smaka på världens äckligaste handsprit? Som luktar urin. Jag vill verkligen inte ha. Alltså luktar på riktigt urin. Alltså jag fattar det. Jag har klagat så jävla mycket på hotell det här året. Men alltså det är riktigt nu. Det är snesande. Alltså igår började jag chatta med de här. Det här hotellet, de vill framstå som att det ska vara ett lyxhotell. Det är skitdyrt. Men hotellet suger röv. Och utan man kommer hit med sin bil så måste man köra hit. Och så ger nyckeln till dem. Så måste de parkera bilen. Kolla, vår bil står där borta. Ser den vita? Där står bilen. De måste parkera den härifrån dit. Vi får inte parkera själva. Bilnyckeln måste ligga utomhus här. I en reception utomhus. Hela nätterna där någon person står hela tiden. Vi får inte ha nyckeln själv på vår rum. Jag lackade sönder och bara, jag bara, sorry. Jag bara, vi kan parkera själva. Han bara, nej. Jag måste parkera. Och ni måste lämna bilnyckeln här. Jag snedde sönder. Alltså att vi inte fick gå in om vi inte vill lämna in. Nej, exakt. Vi fick inte gå in på hotellet om vi inte lämnar nyckeln här ute. Jag tycker, alltså, jag fattar vad fan. Och så börjar jag bara, okej, hur säkert är det att nyckeln ligger här utomhus i reception på den här nätterna? Jag tänker, alltså, nu kommer inte det hända. Men jag tänkte bara, ja vad fan, vad händer om det kommer någon och hotar den? Och bara, ge mig nycklarna till brudarna här liksom. Då skulle han ha gett dem liksom. Då är det bättre att ta med på vårt rum. Och han bara, Ferrari in the garage down there. Så jag tänker att minivan ska bli okej. Så garvar de också. Helt ärligt, han kan fan äta bajs. Ja. Och snubben som har stått och trummat i vår ventilation här, han kan också äta bajs. Alltså jag skämtar inte, det har varit en jävla trumpet. Alltså hela jävla natten. Ja, men det låter som någon står med typ en fläkt och står så här snurrar hjulen. Alltså helt ärligt, jag borde fan få ett pris. Jag klagar. Jag hittar grejer man kan klaga på helt enkelt. Nu är vi då på väg till poolen där de andra grabbarna är. Jag tänkte käka lite frukost i poolen. Det är så jävla varmt här i LA och hela jävla USA typ. Eller inte hela USA, men det är så här. Och vi har inte solat någon dag, eller någonting typ. Så jag tänkte, det kan ju vara nice att lägga sig vid poolen lite och få lite tan. Så när man kommer hem till Sui så fattar folk att jävlar. Han har varit på ett solarium. Men då kommer jag säga, ajabaj, det har jag inte alls varit. Hela natten från att jag gick och la mig till att nu när jag gick ut till den här jävla poolen så har jag hört. Ja, vet du vad Linus gör? Broder, folk har käkat chips och kakor hela natten. Linus har smaskat på luft. Vad är det du gör när du sover? Jag vet inte. Ventilationen bara... Vet du vad vi gör? Vi har ventilationen och så ligger man och sover så man bara... Fast i natt har jag inte... Kasper har käkat kakor och chips hela jävla natten bara. 70% av Oreo-kakpaket var borta. 70. Ja, det var det. Ja, jag checkade till det var ett stort jävla paket kan jag säga. Nej, jag vaknade innan. Jag checkade 303 bara. Det är en halv tog en kaka och käkade sådana. Det måste vara alltså världens kändaste skylt. Det här ser ut som GTA 6 trailern alltså. Ja. Det är sjukt. Jag trodde vi kommer närmare så här. Vi ville peta på skylten men vi har frågat lite locals som bor i området här. Det är tydligen helt jävla omöjligt. Man får en rejäl jävla bot och det är olagligt och allt möjligt. Snuten tar den. De patrullerar runt här med helikopter och grejer.
Sitter någon liten nisse i torn också. Solceller där, snyggt. Ja, solcellerna. Tänder du en cig så är det $1,000 böter. Där har vi nu i live, Samuel. Ja, vi är i lunchstadiet som ni ser där. Så vi ska in här och köpa lite Prime. Jag vet inte, jag lovar er att vi ska testa alla Prime i den här videon. Och vi har varit på jakt efter Prime. Jag har hittat några smaker, jag har testat. Men jag har inte testat alla smaker. Och jag vill gärna sätta mig med typ alla smaker de har och reviewa alla för er. Och berätta vad jag tycker och tänker. Jag kommer inte säga någonting nu. Vad jag tycker och tänker om dem jag har testat. Men vi går på en liten skattjakt, känner jag väl. Hello? Are you okay? Jag tror att... Nej, någon har fastnat i isen. Jag skojar. Hello? I think somebody's stuck in the left elevator. Can you hear us? Ja, de knackar den. Did you hear us? Yeah. Did you hear? What? They're stuck in the elevator. Loka, samasta, sukino, babantu. Loka, samasta, sukino, babantu. Loka, samasta, sukino, babantu. May all beings be happy and free. Om shanti, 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 shanti. We're holding space for you. Deep breathing. No, I mean, you have to exit the store. Det händer ofta. Hon kastade magi. Ja, men alltså, hon har hon har spells. Jag ska försöka imitera. Gör du om det på riktigt? Ja, ja, hon har spells. Jag stod precis bredvid. Det var precis som, har ni sett filmen? Alltså, skitsamma. Det var helt sjukt. Hon skickade spells. Jag fick det. Dr. Strange var. Där kör de henne också! Ja, ja. Och nej, nu kommer hon! Jag tror att det är andarna som leder henne mot sin skamma. Ska vi gå fram och bara lägga så här? Everything works! Ska vi intervjua henne? Fråga! Ska jag fråga henne? Gör det! We saw you making that. You did that thing? What is it? Well, I'm witch shaman. I'm the witch shaman. Oh, Anton. Anton, nice to meet you. So you're a witch? Yeah, and a shaman. Okay, so yeah. What does it include? Like, what can you do? Yeah, so I detox people off drugs and alcohol with a plant medicine called Iboga, and I initiated with the Bliti tribe in West Africa in December, so that I had the blessing of the plants and the blessing of the tribe, my tribe, in order to do this work. And so my background is a yoga teacher. I've been teaching yoga since 2009. I've been a healer this whole time. And so I have the gift and I see the energies, and so I can clean people. And therefore I was just basically holding space for the people in the elevator because I just sensed that was super traumatizing. Yeah, it is. You know? I think you did very well there. Thank you. Yeah, I really appreciate your work. Thank you so much. I really do. And people, we should really thank you for doing that. Yes. I really like that. Thank you. And this is how we're changing the world. This is a new world we're living in right now. So basically, all the shaman, we're uniting and we're holding the space and we're sending good codes, good energetic codes to the whole world. And we're coding the water so that we really believe that we should not have any child without fresh water. So this is what we're working on the next year. Thank you. Nice to meet you. Nice to meet you. Love your life. Witch shaman. Which one? Witch shaman. Yes, you can call me Aloe. Aloe. Like the plant. Like the plant. Yeah. Cool. We're from Sweden. Yay! Hon är en... Så hon är en häxa. Hon är en häxa, va? Hon är en häxa, okej. Okay. Vi träffade precis en häxa. Vi träffade precis en häxa och man ska använda sig av dessa kunskap, dessa... Jag vet inte riktigt vad hon gjorde eller vad hon ville göra, men man ska göra sånt som hon gör i alla fall så. Och det är skitbra liksom. Kolla in i hörnet. Nej. Det där var hon spitt. Vi kan ta den här. Och här har en band på håret och kör spänst. Den har gått sönder. Vi gick igenom hela gallerian. De hade bara restauranger och klädbutiker. Inget Prime, inget Happy Dad. Men nu är vi utanför Ralphs. Och här finns det Fresh Fair, står det. Vad som menas med det vet jag inte. Men det finns goda grejer. Jag vet att de här har rätt schyssta prylar. Är jag blind här nu eller? Nej, du är inte blind. Jag sitter inte heller. Man hittar aldrig dem. De kan ligga på en helt annan hylla. Fan, vad prylar de har. Kolla längre fram här. Här är lite annorlunda. De ligger inte i... Fan alltså. Alla ställen jag var på, de har haft typ såhär... Ja, en Prime, eller två olika Prime-smaker. Men det finns ingen butik som har haft alla. Jag stod där bara, vem först? Vem köper sån här? Det tog 5 sekunder, kommer någon och bara räcker sån här paket och la i sin mark. Ja, vi åker vidare, nu ska vi till Walmart. Vi måste hitta Prime.
är utanför en Walmart. Vi ska dit. Vi åkte över en halvtimme hit bara för att leta efter Prime ännu en gång. Finns det inte här, då kommer jag börja skrika. Jag vill inte börja skrika, men jag kommer behöva göra det. Det här ska vara jävligt stor Walmart också, så det borde finnas. Ja, med lite snuskiga munkar och lite sådana här joppe-kalorier. Det är sjukt när man donken i Walmart. Det landet. Anton, jag behöver ju fan däck. Vadå? Jag kan köpa ett däck. Ja, det är jag gör. Min är för fan söt. Ja, de har allt här. Alltså jag menar allt. Det här är Michelin. Det är bra grejer, vet du. Köp en till resväska bara för ett däck. Ja, alltså grejen är så här att jag har pyspunkar på min bil. Men det är för stort här. Jag hittar alltså fan. Jag har gått vilse alltså. Det, det luktar lite så här konstigt här. Det är som du är så här på kasino och de sprutar ner så här extra syra bara för att man ska vara pigg och gambla. Alltså vad är det här? Alltså det här är typ precis 25 minuter typ. Alltså det här är typ den största Walmart jag har sett. Oh, PewDiePie! Åh, men det är i Sverige. Det är fan PewDiePie på riktigt. Jag trodde det inte var PewDiePie, det var fan det. Ja, det är det. Alltså de älskar det här i det här landet. Jordnötssmör, ja. Jag förstår inte grejen. Vilka jävla påsar! Ja. Tjabba, jag har köpt hem lite flingor. Det fanns inget Prime där inne. Vi frågade personalen, vi kollade överallt. Det är jävligt synd, men jag köpte en snickerglass istället. Så nu ska vi vidare till en annan Walmart. Alltså jag börjar tappa tålamodet, jag är trött och jag är förbannad. Okej, vi har gått in så otroligt jävla många matbutiker. Target. Och varje gång, dricka, hela tiden. Och de säger att Prime ska finnas i varje Walmart i hela USA, men det gör det faktiskt inte. Ja, det är ny dag, det är nya möjligheter. Och vi har inte hittat Prime än, vi gjorde aldrig det igår. Så idag ska vi fortsätta leta, nu har jag åkt, ja det är säkert en timme från hotellet, till en Ralphs. Ralphs har ju bra grejer, säger de. Det här är inte ens en Ralphs. Vi har ju CVC Pharmacy här, det är som deras apotek. Jag vet inte om vi har sagt det tidigare, men det är lite sjukt. Man kan gå in där, köpa Alvedon och alla möjliga jävla Nightquill, Dayquill piller. Och samtidigt i apoteket så säljer de chips och alkohol. Alltså stark sprit också, ja. Och det sjukaste av allt. Det Bradley Martin står i kassan här ibland. Ja, ibland då. Han sålde ju Dayquil och Nightquil till oss. Ja. Men han tog det under kassan. Det var nog, han sa att det var really strong. Det här känns för nyttigt alltså. Ser du grönt det är inne? CVS och Prime också. Ja, det jag tänkte faktiskt säga det. Jag trodde Prime var stor. Alltså det var en populär dryck. Men det finns inte i något. Nej, fanns inte där. Vi frågade dem bara. Det finns ingenstans. Ingenstans. Ja, vi kliver vidare till en CVS. Vi är på en CVS. De har ingenting här heller. De har alkohol. De har allt möjligt. De har Halloween-grejer. Kasper? Jag tror att det är i 10 plus butiker nu. Bara för att leta efter Prime. Har inte hittat det. Alltså kolla vilket jävla apotek har det här. Ser ni på det här? Hej gänget! Nu är vi framme vid en till Ralphs. Raffe. Och då menar jag inte Ralph Lauren, utan en butik som förhoppningsvis säljer Prime. Finns det inte här? Jag vet inte på riktigt. Nej men då, nej. Ah! Jag blir tokig, jag blir skogstokig då. Det är väl så skojar du. Alltså tänk om det är så att Prime, det är inte ens en hit. Alltså ingen gillar det. Så alla butiker har slutat sälja det. Det är som Walmart sa ju det till oss, att de sålde det först överallt, men de har slutat sälja det nu. Jag vet inte varför, alltså det kan aldrig riktigt vara det. Det är nära. Ge mig skylt, jävlar, så ska jag gå och prata med dem. Kolla Samuel. Det säger men du gömmer det sitt där bak då. Hörrni, vi har kommit fram till ännu en till Raffe. Nu ja, alltså där är... Okej, den här vet jag, ska ha det. Var det enda sak kvar? Det var ändå så pass kvar. Nej men vänta, skojar du? Nej men det var så fint. Nej men vänta, kolla hyllan, den är helt jävla raidad. Vilka ska de ha? De ska ha 1, 2, 3, 4 smaker. Ja, du hittar dem, oh my god vad sjukt. Nej. Han hittar alla, frågar de dem? Ja. Vänta. Vet ni var de låg? Nej. Vid kycklingen. Nej. Visa. Hur många, nu har vi 2 orangea. Du ska inte ha någon orange, nej. Nej, jag ska inte. Jag ska bara testa de här. Vi har 2 röda. Nej, då har vi inte. Vi har 1 röd. Så behöver vi en till. 2 röda, då? Ja, icepop. Ta en till icepop. Vad går det här på då? Här kör de. Det är bara 8 eller 9 butiker. Jag tar bara räkningen. Okej, men vi ska... Exakt, vi ska ta en till, för vi saknar en till smak. Så nu går vi på jakt. Efter den sista, den blåa, och jag tror jag vet var den finns. Så har de exakt de som precis köpt. Alltså det driver med mig.
Ska vi gå till kycklingen? Ja, vi går till kycklingen. Alltså alla butiker har frågat. De bara, ja, vi har prime i kycklingen. Jag bara, fan säger det? Och sen förra butiken var det, de sa samma sak. Bara, det finns väl kycklingen. Så gick vi dit. Så var det ju där ändå liksom. Oh, efter mycket, mycket om och men, gott folk. Så har vi hittat de här primesen. Vi hittade inte den blåa. Som sagt, jag tror jag har varit i typ 12 butiker om inte mer. Jag har testat den blåa primen. Det var typ så här andra dagen vi var här eller tredje dagen. Så jag kommer säga sen vad jag tycker om den. Men nu ska vi se här. Den här har inte jag testat och den här har inte jag testat. De här andra har jag testat. Men jag tänker att jag kommer gå igenom dem nu och se vad jag tycker och tänker. Och finns det inte inget mer, jag tror jag berättade det tidigare i videon. Men det här då, Logan Paul och K-Size egna dryck. Det är inget koffein i de här. Och det är ingen kolsyra. Det här är liksom en hydration drink som ska vara bra för dig. Så det är som en juice eller vad man ska säga. Så vi börjar med Tropical Punch. Luktar körsbär typ. Uff. Mm. Alltså, den smakar körsbär tycker jag. Jag tycker inte den var skitgod. Jag tycker inte den var det. Den smakar extremt koncentrerad saft. Alltså väldigt, väldigt koncentrerad saft. Det är nästan så att det hade varit nice att blanda ut den med lite vatten. Lemon lime har jag inte testat alls. Så den ska bli intressant. Nu kollar vi vad den här går för. Det här jag hört ska vara typ, alltså, mångas favorit. Alltså typ den bästa liksom. Så, nu kör vi här. Alltså de har, nej. Jävligt sur. Körsbär gillar inte jag generellt, så därför är nog inte den så jättegod. Men det är liksom... För att förklara för er hur det smakar. Inget kolsyrat. Tänk er saft. När du ska göra egen saft. Så när du tar saft och häller i, sen blandar med vatten. Tänk er när det häller för mycket saft och för lite vatten. Så det blir jävligt koncentrerad smak. Exakt så smakar det. Och det smakar så konstgjort. Alltså så extremt konstgjort och så starkt. Jag kan tänka mig att 8, 9, 10-åriga barn, kanske 12, 13 också, tycker det här är skit nice. Alltså jag vet inte, det finns kanske någon som gillar. Jag tycker inte det är nice. Alltså verkligen inte. Nu testar vi orange. Jag älskar orange, alltså jag älskar Fanta och inte det, så... Ja, den här, ja... Alltså det här är synd, för jag tycker typ så här, den här smaken tycker jag faktiskt är rätt bra. Det ska jag väl säga, men det är alldeles för stark smak. Alldeles, alldeles för stark smak. Så om man tar samma smak men bara drar ner styrkan av smaken så hade det varit nice. Eller blandar ut med lite vatten, typ den. Testar vi den här, Ice Pop. Kom ut för inte så jättelänge sedan. Jag tror jag har tagit en klunk här, det var typ en vecka sedan, jag minns typ inte. Den är jävligt lik den här. De här smakar typ likadant utan att överdriva. Förutom att den här har mycket mildare smak. Den här smakar mycket mer koncentrerat än vad den här gör. Annars är det typ seriöst typ samma sak. Smakar typ körsbär också tycker jag den här. Jag tycker inte den är jättegod heller. Det som är bra med den här är att den inte är... Den smakar inte överdrivet stark smak om du förstår vad jag menar. Sista smaken som jag har. Metamoon. Kom ut för bara någon vecka sedan tror jag. Den här ska vara... Den ska vara bra. Okej, okay. Den här var nog den bästa, det tror jag. Den här kan jag dricka. Vad smakar den? Den smakar Metamoon. Nice, bra smak faktiskt. Ja, den luktar som typ Noccos skumnisse, alltså typ hallon. Alltså hallon med något annat, alltså det är typ någon hallon-jordgubb smak skulle jag säga det. Den här var inte, den smakar inte jätteöverdrivet konstgjort. Det var inte jättestark smak i den. Den här var rätt schysst. Det var den, absolut. Om jag nu ska ranka de här. Den blåa, Blue Raspberry, den smakar Blue Raspberry. Vad man nu ska säga att det är för smak liksom. Den var inte jättebra heller, om jag ska väl säga. Om jag nu ska ranka dem jag på bordet. Den här är sämst. Sen kommer Lemon Lime. Den var inte alls bra, tycker inte jag. Orange, det är en god smak, men den smakar alldeles för mycket färgmedel och bara måla färg typ. Ice Pop gillar inte smaken, men den kommer ändå komma här för att den inte smakar överdrivet starkt. Och den här vinner. Här har ni min recension av Prime. Jag ska vara ärlig, alltså jag och alla polarna, vi har varit så jävla taggade på Prime. Vi har snackat om det i, alltså hela året, ända sedan det kom ut liksom. Och sen nästa gång vi reser till USA, då måste vi testa Prime. Och du vet såhär, ja, det är så många som har skrivit till mig, köp med Prime hem till Sverige och bla bla, jag vill testa. Jag ska vara ärlig och säga att vi alla här blev jävligt besvikna på hur det smakar. Men 100% det kanske är någon som tycker det är bra. Jag tyckte inte det var jättebra, hoppas de släpper andra nya smaker som är bättre. Jag glömde också, det finns en lila som heter Grape. Alltså jag tycker vi alla ska flika in med det här grabbar. Vad tyckte det var en Grape, den lila? Alltså jag personligen, jag diggar Grape smak överlag och jag tyckte inte det var nice. Alltså det är det här jättekemiska som nästan...
Jag vet inte, det har inte den här konstiga eftersmaken något, men det är bara så fort du dricker det, det blir så här hårt, det bara klipper till i hela munnen. Jag diggar inte den speciellt mycket. Alltså jag skulle nog säga att grape var nog den äckligaste av alla dem. Alltså det var alltså jag tog typ 2 klunkar och sen gav jag bort den. Alltså de har aldrig de här drickorna kylda i USA. Nej, det är också en grej. Man får dem, de står i rumstemperatur. Ja, helt ärligt, till och drack du grape? Jag drack den inte ens. Du vågade inte. Nej, jag vågade inte dricka den. Nej, men den var äcklig. Jag hade lagt den på sista plats. Om den blåa var med här, den blåa skulle typ stått typ här emellan. Här skulle den blåa stå. Och grapen här. Och grapen skulle vara sist, absolut. Grapen var så fruktansvärt äcklig. Jag har lagt upp lite stories här nu på de här dryckerna nu när jag varit här i USA och visat att jag testade de här grejerna. Och alla som har testat de här dryckerna, alla tycker samma sak. Det är alldeles för stark smak. Alltså jag vet inte om det är till för att man ska blanda det här med vatten typ, eller så, jag har ingen aning. Det är så jävla stark smak. Jag tackar och bockar så mycket för att ni kollade på hela den här videon. Det händer lite allt möjligt i den här videon. Och jag ska vara helt ärlig, jag vet inte ens vad fan vad som är den här videon. Tack till alla som har kollat. Vi hörs och vi ses.